säger Gustav vad han hittat en gång. Till exempel att döda mig genom Siv, min morbrors fru. Och min morbrors fru Siv har orger och massorger med England, finns från England. Och de håller på att döda mig inifrån min egen släkt. Alltså de här knarkhandlarna och maffian och de här ritualbadarna och satanstyrkorna. Och de här kannibalerna och människoköttätarna och blodarna. Jag menar, det är så jävla mycket dåliga prylar. Det är det jag försöker förklara. Det är inte bara jag som är okej. Det är alla runt omkring. Det finns inga mål.